Den här personen som du ser sitta gränslöv, vet du vem det var? Nej, jag kan inte säga vem det är. Eftersom jag har så mycket blod, det rinner bara och jag ser bara suddigt. Jag ser bara att det är en gestalt. Som sen på något sätt får jag för mig att han sitter framför mig i sängen och hugger på mig. Det är då jag tror jag fortsätter att slå mig. Men jag känner mig som att jag är mycket, mycket större än den som sitter framför mig och hugger. Men det är väl för att jag står på knä. Jag reser på mig och står på knä. Ja, tycker du? Du har Ursäkta, men då orkar jag inte mer. Han vill gå ner och lyssna där nere. Okej. Men då får vi pausar inspel så får vi nästan ringa till Hector att de kommer upp och hämtar. Han kan titta på mig tycker jag. Ja, det är ju ni som sitter här. Jag var dum med, jag tror. Och säg förlåt. Måste de göra där också. Alltså det här så kom på att det kör inte jag hörde det. Jag ber om ursäkt för det jag gjorde. Mm. Och det var det bevärsigt. Jag hoppas att någon dag kan du förlåta mig. Jag hoppas det att jag kan göra det. Men jag tycker du ska berätta hela sanningen och inte förtiga något. Lovar du mig det? Vid ditt förhör imorgon så vill jag höra hela sanningen. Då ska jag förlåta dig när du gör det. För den har du inte sagt än. Ja, nu ska jag inte ha något sånt. Nu får ni gå ner med. Det räcker.